Jag tror det här är den största matchen jag har gått på, om man ska säga till lagmässigt, någonsin. Tjena OG, vad tror du kommer bli i matchen? Han är sämst. Absolut, du får den. Absolut. Tjena alla och välkomna till en ny video här på kanalen. Och som ni antagligen sett på titeln så ska vi alltså gå på Atletico Madrid och Juventus på Friends Arena i dagens video helt enkelt. För ungefär en timme sen, nu är det en timme kvar till match, så fick jag två biljetter. Så jag och Oskar ska gå på den här matchen. Så det blev liksom sista sekunden redan att vi skulle gå på den här matchen. Så det kommer vara jävligt fett. Jag hoppas att Ronaldo och alla de här stora spelarna kommer att spela. Atletico, som ni vet, är mitt tredje favoritlag. Det låter kanske lite fel, men utomlands, AIK är mitt allt. Men utomlands är City Atletico som gäller. Och därför kommer jag hålla på Atletico den här matchen. Och ja, nu vet ni det liksom. Så Atletico kommer jag hålla på, ni som undrar. Och vi har fått in några fina... Prata så snabbt. Sätter mig. Atletico som har fått in riktigt fina spelare, bland annat João Félix, som är en otroligt fin spelare, en av världens bästa talanger just nu, och han är riktigt jävla bra. Så han ska också bli otroligt kul att se. Sen har vi också köpt några mer ringar jag kommer på huvudet. Men ja, det är bra. Så det ska bli otroligt roligt att gå på den här matchen och se lite, ja, lite större fotboll helt enkelt på Friends Arena. Jag tror det här är den största matchen jag har gått på, om man ska säga till lagmässigt, någonsin faktiskt. Så det kommer bli jävligt fett och jävligt intressant faktiskt att se dem spela på AIK Sem Arena, Sveriges Sem Arena. Så det kommer bli jävligt nice, och se Ronaldo och grabbarna spela där, det kommer bli coolt. Och jag köpte de här biljetterna för ungefär en timme sen, och jag frågar Oskar, han var på, vilket jävligt nice. Så vi kommer gå på den här matchen. Jag vet inte var vi sitter, men vi kommer i alla fall sitta någonstans på arenan, ganska uppenbart. Men i alla fall, det kommer bli jävligt intressant. Vi kommer att tippa resultat och allt det där. Jag kommer filma så mycket som möjligt, bara för att ja, det ska bli, det här är en upplevelse liksom. Det är största matchen jag kommer se på länge. Och ja, det kommer bli jävligt intressant helt enkelt. Så vi hoppas på mycket mål och en rolig match helt enkelt. Så ja, det här kommer en liten annorlunda video. Vi har ju ingenting med Atletico eller Juventus att göra. Det här är bara liksom en vanlig OKMS-guld fast två andra lag. Och jag vet inte vad jag döpt den här videon, men ni ser väl antagligen på titta vad jag döpt den till. Men jag ska sluta babbla, och nu möter vi upp Oscar, hämtar biljetterna och drar till arenan för att se lite stora stjärnor, Atletico Juventus, köra lite fotboll på Friends Arena här i Stockholm. Så nu drar vi. Hej! Tjena OG, vad tror du kommer bli i matchen? Jag tror 2-1 Juventus. 2-1 Juventus, han håller på Juventus, Atletico Madrid. Så det är derby typ. Vilka är målen? Ronaldo eller? Ronaldo på den målen. Okej, 3-2 Ronaldo och sen Morata. Boom. Det är dina, sluta lyda!
Vad tycker du om första halvleken? Jag tycker väl att det är bra. Vad tycker du om Ronaldos spel idag? Ja, så fort han rör bollen så börjar alla bli såhär woo! Ett jävla liv då. Men vad tycker du om den nya så kallade Ronaldo? Joao Felix? Ja, han är fan duktig. Nästan lika bra som mig, va? Yes, men en assist och ett mål. Och sen ett mål från Sam Khedira. Khedira. Sluta lira. Vi ska fatta helt enkelt. Men det är en fin match, fin första halvlek. 2-1 till Atletico. Juventus får jobba lite. Men jag känner nu i andra halvlek då kommer Ronaldo vakna till. Jag gillar inte honom. Vad sa du, Turken? Jag är inte hans nummer ett fan, jag är mer... Jag gillar mer honom där borta. Messi. Messi. Men... Och sen respekterar Ronaldo, och han är bra. Så, men det är bra och intressant nästa halvlek. Ja, är det Messi? 3-2 leder fortfarande i liv. Jag sa ju Morata skulle göra hattrick, men... Han är sämst. Tyvärr, Morata. Men nu går vi in i andra. Nu kör vi. Atletico, kom igen nu. Juventus. Då var alltså matchen slut och det blev inga fler mål i andra halvleken, vilket var väldigt tråkigt. Jag som, jag hejar lite på Atletico, men jag som lite neutral här skulle vilja se lite fler mål. Vad tycker du om matchen då? Nej, men vi fick se några fina spelare, fick vi. Ja, Ronaldo bland annat. Ja, vi fick se deras vackra teknik och grejer, men... Vad Felix? Det var inte så mycket mål som jag hade hoppats på. Eller det var, jag sa ju 2-1, det sa jag, men... Fel håll. Jag sa 3-2, men... Det lyckades inte, så jag fick ändå... Jag tog poängens rekord för mig då. Ja, du får faktiskt poängen. Du sa ju vilka målskyttar som helst. Så är Ronaldo 2, va? Jag sa Ronaldo 2, och sen så sa jag ingen på Atletico, tror jag. Jag sa ju Morata 3-2, så det blev ingenting. Men absolut, du får den. Absolut. Tack så mycket. Men nu är vi alltså på väg hem, och det var fint att se alla världsstjärnor, liksom. Ja. Så jag tänker att vi kör ett outro här. Så gillar vi någon gillar den. Prenumerera på mig, och så vill du med mig. Så får det bra, så hörs vi. Sen är det så vidare. Hej då! Hej då, ha det bra. Kommentera något fint, så jag blir glad. Hej!